Ja, men här, det var ju en fin bild. Det var väl så här. Ja. Vad säger du? Ja, vi kan komma och kolla på den. Kan du inte sälja den just nu, utan vi kommer innan ett och kollar på den? Ja, alltså jag får inte lägga undan, så att, men jag kan ju göra vad jag kan. Ja, för det var ju faktiskt jättesött. Ja, då, ja jag tyckte också. Han ville bli fotograferad, så det var ju positivt. Ja. Tack så jättemycket för hjälpen här. Ja, men det var det lilla. Super, tack. Vi kommer och kollar. Tack så mycket. Ja, okej. Hej, hej. No. Vad är det som händer? Jo, vi ska köpa hamster. Kolla. Vi har fått en bild på hamstern här nu. Ja, men vad söt, den verkar ju vilja vara med på bild också. Det krävs. Var var detta någonstans? I Lomma. I Lomma? Ja. Det här känns... Då kör vi till Lomma och köper hamster. Ska vi göra det, Lilla? Ja, vi måste bara hämta Lova. Ja, hämta Lova så kör ja. Vi. Ja, vi får inte bli såld nu, lilla Gizmo. Ja, men titta. Han var ju söt. Ja, han var jättesöt. Vill du vara med också? Hämta Lova så kör vi. Ja! Så, då är vi på väg och köper hamster. Vi ska till, vad heter det, Zoogiganten i Lomma. Mm-hmm. Och det är där Gizmo är och väntar på oss. Nu ja. Kör vi. Har ni spänt fast ja. Fasta snorungar? Inga snorungar. Det är du som är en snorvalp. Så, kör vi! Men vi såg giganten i Lomma. Ja, har vi varit massor med gånger. Köpt saker och planerat buren och sånt. Jag hoppas han inte är såld. Alltså, om man blir såld så snart. Då blir du inte glada. Då blir arga. Vi såg någon som hade köpt en hamster, så jag hoppas att det inte är vår hamster. Kan det vara här? Det är nog här. Tror du det är han? Nej, det är inte han. Du var inte vid huset. Vi tror vi har hittat honom. Han ligger där inne och sover. Lilla, vad händer nu? Vi ska köpa en transportbuss. Ja, vi måste ha någonting att ha giss med, eller? Ja. Ja. Så nu ska vi se ut en transportbuss. Ja. Ska vi se vad ni vill ha för någon? Oj. Vilken tycker ni är finast? Och den här är lite större också. Den ja. Ja. Vi tar den. Ja, den är jättefin. Ja, nu tog jag bara en färg där. Ja, nu. Det finns den, jättefin. Men den här färgen var fin. Ja! Ja! Ja. Spännande, Villa. Ja. Du har längtat länge för detta. Ja. Nu ligger han ligger och sover, vilar upp sig. Han brukar vara lite förvirrad när man lägger dem så här. Då ska vi se, vi börjar med att ta lite sånt här. För att han ska känna igen sig med doften, va? Vi har också samma spån hemma. Ja, men det är ju bra. Ja. Känner han igen det också? Nu ska jag bara vara lite om du behöver öppna här. Öppna lite. Oj. Ska vi lägga i lite mat också så han blir glad? Ja. Ja, hej, du vaken nu? Du får inte bita mig nu när du är lite förvirrad. Han verkar vilja vara med på bild, så ja, men det precis. Funkar bra. Ska jag ta dig? Hur gammal är han eller? Alltså det är ju en unge. Ja. Ja, men gud, vi är så nyvaken. Åh, oh, my god. Hej. Vad ska han heta då? Gizmo YouTube Hidna. Åh, herregud. Vi brukar gå igenom djuret lite grann. Ja. Ja. Och då ser man liksom på ögonen till exempel. Jättefina små ögon. Ja. Och så ska vi titta så det verkligen är en kille också. Och det var en självklar kille. Var det? Och inget klet. Ser fin ut. Var har ni honom? Tack så mycket. Varsågod. De har längtat så länge. Ja. Lär sig allt om hamsa. Ja, men det känns ja.
Vänta. Är det den här helt stängda här? Vill du se? Fyra. Nu är den. Ja, du menar den här? De vet du vad vi får kämpa med de här när vi ska bygga dem. De är lite sniga här. Vet du vad, jag gör detta i kassan. Ja. Så håll lite koll bara för att det är ni har bur och... Ja, vi har. Planerat buren i en månad. Ja, nej, vad vilken helg ni ska ha nu. Ja. Va? Vi har en sån här naturlig bur. Så här. Oh. Stor glasbur med naturlig inre. Vad kallar man det där för? Ja. Ska vi se om jag får... Kanske jag får be dig att hålla din hand lite grann. Nu får ni tänka på att den är helt ovan vid händer. Så man måste hålla den lite hårdare. Håller du? Ja. Fast inte för hårt, för då kan han liksom napsa lite nu när han är lite ovan. Jag har kollat henne. Ja. Var det bra så? Ja. Tjena Gizmo! Titta bara Loa. Han verkar lite i vaken. Ja, precis. Ja, precis. Ja. Den är också jag betala. Oh my god. Är du glad? Ja, jätteglad. Här är din bör också. Så vi tjejerna betalar han som själv för egna pengar. Det tycker vi låter som en bra idé. Och ni transportbörjar. Ja. Och typ allting annat. Men det är hamsten som... räknas. Mm. Ja. Det blir kul, va? Väldigt kul. Ja. Är Gizmo på väg hem? Ja. Jag är lite spänner du fast Gizmo också? Alltså jag skojar bara. Nej, jag trodde på riktigt. Nej, jag skojar. Ska jag lägga in denna? Nej, låt det vara nu. Han är nu så... Nej, låt det vara. Låt det vara. Vi skulle inte röra för mycket i buren nu. Tycker han om att åka bil? Ja. Är vi på väg hem? Nu är vi på väg hem till Gizmo. Spännande. Men det fanns en diskussion i bilden angående Gizmos hängrumpa. Mm. Har han en hängrumpa? Ja. Jag tyckte inte du om. Nej, jag var lite konstig. Hans rumpa så läskig ut. Stackars Gizmo. Missbildad rumpa. Men jag tror de har hängrumpor. Du är snart hemma, Lova. Ja. Spännande. Ja. Nu kommer Gizmo bli... har ett jättefint hotell. Ja. Inte hotell. Eller hus kan man säga. Wow! Jag ska bara öppna här. Gizmo. Hej Gizmo, är du snart hemma? Kommer tycka att den här buren är jättespännande. Vi har jobbat i över en månad på buren. Hoppas du tycker den är godkänd. Vänta, jag bara lägger den. Nu får lite. Hej Gizmo, välkommen. Välkommen ut. Jag vill inte. Vi får vänta. Kan du lägga honom där på nedplan istället? Det går inte, den går inte in nere. Nej, men du kan väl ta hamstern och sätta den. Nej, men vänta. Då måste jag ge en liten matbit då. Vet du vad jag kan göra? Så. Wow. Längst ner. Så, och så häll ut hans grej som mojs här också så han ser det. Inte på honom kan man. Jag tar så här istället. Är det vid boet? Är det där? Så spännande! Oj! Ja, det räcker väl. Nu hänger vi.
komma i fred och utforska sitt nya hem. Ja. Rumpan ser lite konstigt ut. Ja. Och så börjar han gnaga på den där saken. Wow. Sånt stort hjul. Spring. Hans rumpa ser lite konstigt ut. Ja, jag vet. Spring, spring. Spring då. Spring. Han är jättesöt. Ja, han är söt. Han är söt. Du motionerar redan. Nej. Det var jättekul. Jag vet inte så nära. Alltså gud, han är liten ändå. Ja, alltså så kul. Han rumpar så lite konstigt. Jag har skiten här. Så mycket doftar säkert. Så spännande gissmo. Massa kul att hoppa och studsa på. Han ser rumpa som klok ut. Det är jävligt. Så tjejer, då har Gizmo kommit hem. Ja. Är det spännande att ha ett husdjur? Ja. Ja, ni har längtat så länge. Mm-hmm. Ja. Ja, vi är också vilda. Och vill ni se fler filmer av Gizmo och hans liv så får ni jättegärna gå in och klicka på tummen upp på våra filmer. Precis. Och gå in på vår kanal och prenumerera. Då lovar vi att göra fler filmer om Gizmo. Ja. Till dess så vinkar vi hej då. Hej då! Hej då allihopa! Hej då Gizmo, vi ses i nästa film. Ja. Ja. Han vinkar också hej då. Hej då. Och kan vi gå upp där?